Mats Bergström, du är ju teckningslärare, konstnär och mycket, mycket mer. Ska du berätta lite om dig själv och vad du håller på med? Ja, Kristina Hamnare. Till 20-årsåldern här i stan så flyttade jag 10 år till Stockholm. Där jag utbildade mig till arkitekt. Men det här med att måla och teckna, det har alltid varit det som har legat närmast. Så då jobbar jag nu som bildlärare på dagarna och drömmer om måleriet och försöker att måla så mycket jag hinner. Och det här är väl ett resultat av det. Lägger du ner många timmar i veckan på att måla? Periodvis väldigt många. Periodvis är det stilla. Men det är ja, säsongsvis. Vad är det som gör att du får ett sånt här tillfälle när du vill dra igång och skapa igen? Ja, det är inte i att gå och vänta på inspiration. Utan det är ett mål man har. Ja, om 3 månader ska man ha en utställning. Och så, då ökar det här arbetsdagarna mer och mer fram till en utställning. Kan det skilja på olika teman i utställningarna? Ja, det bestämmer jag ofta innan att nu kör det här temat. Och man att börja med en bild, då vet jag oftast inte det här kommer att bli det här motivet, utan det får växa fram efterhand. Finns det några gyllene regler för hur du startar en tavla? Ja, jag målar hela tavlan svart. Jaha. Och eftersom jag använder lasyrolja så är det alltså laserande lager med färg på varann. Så då börjar man med den här svarta och målar mot ljusare och ljusare ytor. Och det syns på de här målningarna som är här. Är det ett sätt för att få mycket mer djup i färgen då, eller hur förklarar du det? Ja, det är alltså djup i tavlan. Att man ser, kan se landskap, man kan se vägar under den färg som ligger närmast dig. Det är ju ganska stor och lång procedur att göra i tavlor för dig då? Ja, väldigt olika också. Ibland kan man hålla på med en tavla, ställa undan den igen, ställa undan den under ett år. Men ibland kan det ta en vecka. Den här utställningen har ju mycket minnesbilder som du visar upp, va? Är det inte så? Jo, men också bilder som förändras under arbetets gång fram till utställningen. Det kan finnas bilder här som var gröna i tonerna. Och så kan det vara någon bekant eller min fru som tycker, åh, toppen. Så kommer någon dit nästa dag, då är tavlan röd. För att det har inte stämt riktigt. Hur känner du då en sån gång när du säger att det inte stämmer? Går du att beskriva den känslan? Ja, det är irriterande. Det är men, som en musiker man, som spelar fel ja, i princip då? Det tror jag. Men det går ju att slå ett nytt ackord. Ja. Ja. Och ett nytt och ett nytt och ett nytt och ett nytt. Jag tror musik och bild är väldigt, ligger väldigt nära varandra. Den här utställningen så ser vi massor med människor och landskap. Och kan du berätta någonting kring den här utställningen? Ja, jag vet inte. Det är väl alltså kartbilder uppifrån. Sen har jag landat i de här kartbilderna och träffat på olika miljöer och träffat på några människor. Människorna är ofta, de säger inte så mycket utan de finns där i staden eller landskapet. Den här bilden, Malaysia. Jag har själv inte varit i Malaysia. Men jag kan ju ha en föreställning om hur, och vad Malaysia är i färg och
myller med båtar och små handelstorg kanske. Något slags mönster av Malaysia. Min son Simons kompis kallar den här för pommes frites. Och för Rickard som är 12 år, snart 13, så är det här pommes frites. Så varsågod och tyck själv och egen fantasi. Men ett mönster och människor. Så det tecknar väldigt mycket faktiskt. Och försöker få in det i mönstren här. Och här är någon slags ängel som har sitt ljus ner. Som finns sitt ljus i det här virvaret i stan. Och här är en människa som på något sätt ska gunga i bilden. Det är mycket till betraktarens fantasi det här med dina tavlor. Ja, jag tycker det är jättekul om människor kan tycka att de är vackra och att fantasin kan skena iväg. Så har man en sån här på väggen hemma så ska den inte vara färdig. Utan den ska kunna, fantasin ska kunna gå vidare och man ska kunna se olika sätt på den. På morgon, på kvällen, om 10 år, så ska det röra sig hela tiden. Du håller ju på med andra grejer än bara det här måleriet också, va? Ja, jag har jobbat med reklam och ritat hus. Och... Jag har för mig att jag har sett att du tecknar en del också. Ja, tecknar med pensel och med tusch. Gjorde mycket teckningar för en 15 år sedan. Snabba skisser. Är det inte så att du är representerad på framtidsrummet så fort är utställningen där också? Jo, det har jag jobbat med 6-7 år. Olika utställningar åt kommunen. Och presentera olika tankar om idéer som människorna har i vår kommun här. Vilken typ av konstnärskap tycker du bäst om själv att jobba med? Det är ju det här, de här målningarna, tycker jag är jätteroligt. Och det är något som du skulle vilja hålla på med på heltid alltså? Ja, faktiskt.